I am, I'm making a new plan, rearranging. Ska man klappa? Ja. Hej och välkommen till denna videon. Mitt namn är Benjamin. Jag är 18 år gammal, 100% naturlig atlet. Idag ska jag lära just dig hur man kör push optimalt. Häng med! Mitt absolut bästa tips är att börja med att värma upp rotatorkuffen. När jag var liten så värmde jag aldrig upp rotatorkuffen och det ledde till att jag fick ont i axeln av att köra bänkpress. Först och främst, värm upp rotatorkuffen så att du är helt och hållet varm och redo att köra ordentligt när vi sen går över till nästa första tunga övning. Glöm aldrig intra-workouten. Många kör pre-workout, men varför ska man köra pre-workout? Det är ju under passet som man tränar trots allt. Så vi kör här, vi har lite essentiella aminosyror, lite glutamin. Använd min kod NETTY15. Vi börjar med en så kallad hyllpress. Denna fick jag lära mig av en annan jättekänd, superbra youtuber som jag verkligen gillar jättemycket. Ni borde kolla in hans kanal, han är skitsmart. Hyllpressen bygger på att vi ska ta framsidan av axeln och även bröstet. Så vi kör här. Let's go. Like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. Easy, buddy. They want me to do something like the... Då höjer vi vikten för fan. Behöver köra farmers walk till bänken. Kom igen, champ. Let's go! Vet när man börjar bli lite större så är det viktigt att spara på energin innan sätten. Hur mycket viktigare det är, Sebru? Det är 50 kilo, va? Pump cover off. 50 kilo. Let's get to work. Kom igen! Vi kör 40 kilo santarna. Stora vikter för stora muskler. En svag muskel är en liten muskel och en stark muskel är en stor muskel. Det finns bara de på anabola som kan växa utan tunga vikter. Alla vi andra måste köra tunga vikter för att växa. Finns inget annat sätt. The work has to be done. Let's go! Vad gör man om man får ont, Benjamin, då? PPC eller däcka. Men. Nej. Två. Men. Tre. Fyra. Fem. Sex. Men. Sju. Åtta. Nio. Tio. Fyrtio pannor. 40 på ena sidan, 40 på andra sidan. No, that's not your mom's age. Jag var busig där faktiskt. Kom igen! Tempo reps. Nej, det är inte. Så, SARMs är inte nätti. Vad som ni vet, inga SARMs, inte ens kreatin, ingenting. Helt dåligt nätti. Bara kycklingbröst. Tonfisk också, och gröt. Det är så liksom 2010 liksom. Mm. Nu för tiden, alla vet om att if it fits your macros funkar. Jag har hört att man bara behöver få i sig BCAAs varje dag. Men då måste man ha en sponsor som mig. Okej. Okay. Set nummer två, let's go. Mm. Kom igen nu. Axelpressen klar, nu går vi vidare. Okej, så vi går över till bröstet nu. Vi kör en Smith-maskin här. Smith-maskinen är bättre för hypertrofi, att bygga muskler. Men en fri bänkpress är bättre för styrka.
Jag kommer köra lite incline här för att vi vill träffa den här delen av bröstet. Det är alltid värt att fokusera på överdelen av bröstet. Incline, stångpress i Smith-maskinen. Nu kör vi. Vi höjer vikten. Boom! Då var det dags för lite Smith-bänk här. 100 pannor. Easy weight. Let's go! Då kör vi första arbetarsättet på den här vikten. 80 kilo incline, let's go. Nu bygger vi den här hyllan. Till fail! Let's go. Träna inte som en mes, träna hårt faktiskt. Jag vill inte, det finns ingenting som stör mig mer än när jag ser folk träna riktigt mjukt och sen tror att de ska få resultat. Det funkar bara om man tar anabola och vi håller inte på med sånt, inget fusk. Allvarliga personskador eller dödsfall kan uppstå om det inte justerbara stångstoppen inte är rätt inställda. I'm going to die. Slå i huvudet. Kom igen champ, kom igen. Rätt vikt. Kom igen, champ. Pressa, pressa, pressa. Nu har vi höjt vikten till 100 kilo. 100 kilo är stora vikter, så gör inte detta hemma. Testa inte detta hemma, det är inte säkert, okej? Försök inte göra saker som är svårare än din kapacitet. Du är inte cool nog. Lätt, kom igen. Du har det. Vad var det jag sa? Testa inte detta hemma. Kunde ha dödat mig. Det är jätteviktigt i gymmet att visa respekt mot alla. Så alla kanske inte kört så länge. Så om du ser någon som är typ 12 år gammal, liten, så får du tänka tillbaka på hur var det för dig på den tiden. Det var inte så lätt. Läskigt att komma till gymmet. Så kom ihåg att stötta alla nybörjare du ser i gymmet. Och kom ihåg att alla har inte kommit lika långt i din träning, i din utveckling. Och ifall du ser någon som du tror är på anabola på gymmet, så är det jätteviktigt att du anmäler det. För de är farliga, de tappar kontrollen, humörsvängningar, finnar, tappar håret, alltihopa. Det är kört. Anmäl anabola killarna och välkomna de unga nya på gymmet. Okej, så vi kommer gå över nu till ett superset för bröst. Eftersom att vi redan har kört incline där borta, så går vi över till en platt bänkpress. Fast med hantlar. Stången är mer för styrka och hantlar är mer för muskler. Vi kommer köra ett superset här. Så vi kör först med hantlar, pressar. Man är lite svagare när man redan har gjort flera övningar innan. Så vi kommer inte köra de absolut tyngsta vikterna. När vi har pressat de här hantlarna så lägger vi ner dem. Vi lägger ner dem mjukt. Var inte den på gymmet som slänger med hantlarna. Var det inte, det är inte coolt. Det är inte coolt. Det är vad som är coolt istället. Att vara den som lägger ner hantlarna mjukt och fint. Och faktiskt torkar av dem och ställer upp efter sig. Som en hygglig människa. Efter vi har kört dessa så går vi över till lättare hantlar och kör lite flies. Så att det blir alltså ett superset kallas det för. Häng med, jag ska visa hur man gör. Kör vi hantlarna. Vet nu hur du kommer att säga att du fick upp den sista repsen? Hur kommer det sig? Intra-workouten. Använd min kod, NETTY15. Lite incline press med 40 kilo skakorna. Let's go. Då har du 10 där. Ett tips är att fokusera i stretchen. Fokusera i stretchen. Där, ja.
Okej, gänget, nu kör vi set nummer 2. Exakt samma sak, en gång till. Hämta lite mer volym. Man måste ha både intensitet och volym. Kan du göra så här, Sebri? Nej, det kan jag faktiskt inte. Lär mig. Är det intra-workouten? Du vet, du måste hitta någon i gymmet du kär i. Så kollar du på dem bara. Nu kör vi. Okej, yes. Slutflabbat. Gymmet är inte en fritidsgård. Fan, exakt vad det är. Där, ja. Angles. Yes. Okay. Flies. Nu kör vi. Flies. Let's go. Men. Fuck, det var för lätt. Nätt till Victor. Så är det högt. Kör en double chest. Double side. Welcome to my party. We're just getting started. A life is a dream or a nightmare starring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. Okej, detta lärde jag mig av min favorit-youtuber. Och han heter Benjo på YouTube. Det han lärde mig är att man alltid ska avsluta alla pass med armar för att optimera hypertrofi. Avsluta alltid alla pass med armar. Kommer köra ett superset med biceps och triceps. Jag vill inte få mer mögelarm. Fuck you, man. Jävla mögelarm. Det växer gorgonzola på högerarmen. Är det någon som gillar blåmögelost i sin början? Okej, nu går vi över till triceps. Vi kör en hand åt gången med hanter bakom här. Denna lärde jag mig av Sam Sulek. Den är bra för att sträcka ut tricepsen. Tack så mycket för att du kollat på videon. Droppa kommentarer ifall det är någonting du undrar. Och prenumerera på kanalen ifall du vill träffa den riktiga Benjo. Puss! Stay natty.